Inför årets SM-final så bestämde jag mig för att jag ska följa en speciell spelare. Och valet var enkelt, det var bara att titta i poängligan. Det här är trailern för Larnö, lär känna Alexander Galante Karlström. Jag kör X-Play Nano 2,6. Jag börjar redan när jag ligger och sover, på kvällen innan, natten innan. Så tänker jag vilket motstånd det är och vart man kan ha ytorna mot dem. Jag har ju mött alla SSL så jag vet ju deras fördelar och deras nackdelar. Då knäcker han en chokladbit. Så hör man att han njuter av den. Sitter han där och mumsar. Ja, det är inte slut där om du tror det. Det här är då Alexander Galante Karlström från tidningen Hofnytt. Har med mig Andreas Lundmark, tränare i IB Falun. Hur går tankarna inför imorgon, Andreas? Jag sa till dig, vi vinner guld, och det gjorde vi. Du är lite syns, för Ersin, du sa att du skulle göra tre mål också. Det sa jag till dig, och det gjorde jag. Det är helt sjukt ju.